Hej, hi, hello. Förlåt, jag ser ut som ett spöke, men alltså på riktigt. Jag måste ha börjat bli sjuk eller någonting, för jag mår så äckligt dåligt. Alltså, det är så här. Åh, det är så varmt. Men det grejen är att det är inte varmt, men jag håller på att svettas ihjäl. Jag är bort med gardinerna. Jag håller på att dö för att jag svettas så mycket. Eller det är så här, inte svettas, men alltså, det är så här, jag känner mig varm bara. Och här ligger det vatten. Alltså mitt rum måste, jag måste verkligen städa mitt rum. Jag måste dammsuga, jag måste skriva, jag måste dammtorka. Jag måste göra allting typ, men det är så jobbigt. Men jag ska. Alltså jag borde verkligen göra det, alltså på riktigt. Vi kan ju för sig göra det. Det är väl ganska mysigt. Men det är bara, alltså. Det är så mycket att städa. Jag vet inte var jag ska börja. Vart ska jag ställa kameran? Borde jag ha ett stativ kanske? Ja. Nej just det, jag ska ju sätta fast kameran. Jag är helt dum i huvudet eller? Okej. Kommer tillbaka. Så, nu sitter ni på ett stativ. Nu måste bara. Nu kommer det skaka sjukt mycket. Vi börjar väl här, för det här är inte jättefarligt, men det är ändå så att det är jobbigt att kolla på det. Så att. Det här kommer ta fett lång tid. Min medicin ska inte ens vara här, den ska vara här. Det här är ett halsband du fick av en tittare. Vart är det andra? Jag borde ha kliddat på det här. Min kort. Och det här är inte bra alltså. De här måste ju det här. Okej, de ska, borde jag ha på min dator för att de ska jag ha när jag sitter där. Men jag har dem aldrig så jag. För det, jag glömmer det typ så här. Det är jättelätt att glömma det. Mamma sitter där och mamma nej. Nej, nej. Så att, ja. Och det här är också medicin. Nu får ni klaga på att jag stoppar allting i lådor. Men alltså, vad är lådor till för? Alltså, det är så här. Jag orkar inte. Alltså, en docka. Laguna Blue eller vad hon heter. Laguna Blue kanske man säger. Medicin. Golf. Så. Gosedjur. Okej, det här. Och den här är min morfar, så den måste jag lämna tillbaks. Ah! Okay. Det här är den här Tony Lex-grejen. Vart ska den? Lådor. Ja, men här är min lilla squishy. Den ligger på golvet hela tiden för jag tappar den. Jag sitter med den hela tiden och fingrar på den. Och den här fick jag en tittare. Men den hade ett litet hål på sidan. Och den har bara expanderat och blivit större och större. Så kolla på det här. Det här är det sjukaste jag har sett alltså. Kolla. Och det är jag som har lyckats göra det här. I början var det så här ett litet hål och sen bara växer för varje gång. Man bara, ha. Men jag borde inte sitta och göra sådär för den kommer gå sönder på riktigt. Och den här luktar jättegott av någon anledning. Jag vet inte varför, men den luktar typ jättegott. Alltså, vad ska jag. Det är de här kläderna som är fett jobbiga, men jag orkar inte stoppa in dem i garderoben. Jag orkar inte. Okej, nu kommer jag svettas ihjäl. Men då blir det en sak mindre för golvet. Åh, jättesmart. Alltså, jag ser verkligen död ut. Så det är så här. Men jag mår skit dåligt. Alltså, jag har typ inte mått så här dåligt sen jag typ. Så jag typ var så här magsjuk eller någonting. Eller jag mår ju dåligt psykiskt hela tiden, men alltså inte så här kroppsklar. Åh, men kolla den här. Det här är inget med städning att göra. Men den här har varit med mig hela mitt liv, okej. Det här är min hand. Man ser den när det står, eller hur? Ser man det? Om vi gör så här kanske. Ser man då? Nej, jag tror. Jo, det står Isabelle och sen står det 8/7/2006. Alltså var det en dag efter min födelsedag. Eller alltså jag fyller inte år 2006, men alltså jag fyller år 7/7. Så att ja, nu. Den här, alltså, kan ni fatta att man har haft en sån här liten hand? Eller jag har haft en sån här liten hand i alla fall. Ja, ni fattar. Men alltså. Man har så tjocka händerna när man är liten. Alltså de är så här jättetjocka. Sen har man typ så här. Ja. Okej. Aj. Ouch.
alltså, med tanke på magsjuka, jag är ingen sån här person som är så här rädd för att spy eller någonting. Alltså jag tycker det är typ skönt att spy, och då så här, det lättar så mycket i magen efter man har spytt. Alltså det är så här, alltså den här smärtan som man gått runt och burit på bara försvinner på en gång. Men det är ändå fett jobbigt. Och sen så gången jag var magsjuk, det var typ så här, i december tror jag. Alltså det är ett mirakel att jag städar mitt rum själv utan att min mamma måste säga till mig. Så det är jättekonstigt. Okej, vi måste... Var ska de här då? Nu blev det problem. Nu blev det stora problem. Jag måste hitta... Men vad ska jag... Jag lovar att jag sätter bort dem sen. Vi får lägga dem här så länge. Jag städar ju liksom. Jag flyttar på sakerna. Jag städar verkligen inte. Vi gör så här. Jag går ner med diska och sen så kommer jag tillbaks. Åh, jag hittade en påse. Jättebra. Nu kan vi kasta det här då. Eller vänta. Vad är det här? Åh, vad tur. Det här måste jag ha. Nu vill jag kolla. Nu vet ni. Äntligen ska det här bajsgräset bort från min... Alltså, det ligger jättegammalt typ så här. Sakimojse här inne. Det här har legat här på riktigt typ en månad. Nej, typ två. Alltså jag gillar att jag verkligen har mitt hus, alltså mitt dockhus, som en sån solnedkast. Man bara förlåt. Så där kan ligga där. Här, nej, jag hittar ingen disk. Bajs. Okej. Det här, vet ni. Det här. Oj, jag måste dammsuga sen. Det här är mina skolfoton från i femman. Då bodde vi fortfarande i Nynäshamn. Och alltså man ser typ inte det jag. Eller man ser inte jag. För det är jag. Men alltså det är så här. Jag har ändrats jättemycket på det här. Typ så här alltså jättefort. Alltså sen vi kom till Sorsele så bara... Man bara, vem är jag? Alltså man ser typ inte att det är jag. Alltså, det här var ju femman, ni kanske känner igen mig från såhär. Eller alltså man ser att jag, men alltså mitt hår är ljusare. Allt är annorlunda. Alltså, kan den där sluta bländas? Nej, men okej. Jag gick i femman. Så här såg jag typ ut när vi gjorde våra sketcher. Alltså jag var jätteliten och bara, men ja. Det här, jättefint verkligen. Jättefint, alltså ja, precis. Jag tänker inte visa den andra bilden för den är för ful för att ens vara med. Alltså, jag såg verkligen... Jag såg ut och ville dö. Alltså, jag bara, snälla, bara, sluta fota mig. De här ska... Vart ska de här egentligen då? Det får inte plats. Oj! Vad händer nu då? Okej, här har jag en mössa. Det är min mössa. Den tar vi ner sen. Det ligger till och med skräp under här. Jag orkar inte med livet just nu. De här gör vi så här. Problemet löst. Nej, jag ska ner dem sen. Här är våra YouTube-kuddar. Här ligger en gammal godispåse. De här har legat här i typ en månad. Varför har jag så mycket handdukar här? Ja, det är från när jag duschar så orkar jag inte lämna tillbaka dem. De här ska vi ha... Jo, just det. De ska vi i tvätten. Egentligen den här ska tvättas också. Den här måste absolut tvättas. Den här måste... Okej, jag hittar allt kameran som lägger om tvätten. Okej, och här ligger... Oj, vänta med det här. Ja! Ja, jag hittar min riktiga laddare. Har letat efter den. Kuddarna får ligga med säng för jag ska skura sen. Ja. Ett halsband. Så där, det ser inte så här bra ut, men det...
det funkar bra. Och fy vad äckligt det här under, jag dör, usch. Det ligger en gaffel. Jag hittade en gaffel. Alltså så här blir det när man inte har städat på typ så här evigheter. Och det, jag hittade en till gaffel. Kolla. Jag hittade en fling. Så vad? Vad? Hur i hela friden har ni kommit hit? Okej, jag vet exakt hur jag kommit hit. Jag kastar dem på golvet och sen tar jag inte upp dem. Ja, de här tar vi ner så jag kommer snart. Så, jag hittade, tog en trasa samtidigt så kan jag bara torka. Oj, sen. Jag ska börja dammtorka nu för att... Aj, mitt huvud. Aj, mitt huvud. Ja, men då måste jag gå... Jag kan inte dammtorka med sån här. Okej, det är fett tråkigt att se när man dammtorkar så jag kommer tillbaka när jag gjort det. Mm. Så har det typ går den tiden, men alltså... Det blir så långt tråkigt annars. Hej, nu har jag dammtorkat mitt datorbord. Och ska jag vara ärlig... Jag orkar inte göra kläderna nu. Alltså det här var jättejobbigt. Jag har knappt ens gjort mycket. För jag har så ont i magen nu. Jag måste dammsaka huset också för det samlas damm. Och damm är inte bra. För det får man astma. Så. Här är mina hörlurar. Nu ska jag bara hämta dammsugan. Så. Ja. Kommer snart. Okej, nu ska vi dammsuga. Det är typ det tråkigaste av allting. Men... Det ser förfärligt ut på golvet så jag måste. Jag hatar ljudet av dammsugaren. Så det är typ min mage. Ja. Alltså jag har, det är så många filer nu, men alltså. Så nu är jag klar. Jag kanske tar lite kläder sen, men alltså jag orkar inte det nu alltså. För jag är jättetrött, men jag har gjort mycket finare. Det är inte något här och det är jättestökigt förut. Jag har torkat här dammsug, ja, ni fattar. Wow. Nu är det typ så här fett många timmar senare. Jag är ute, ska gå ut och få luft i mina lungor. Jag ska avsluta nu faktiskt, för jag har ingenting mer att göra eller säga. Obviously för det är typ såhär skitsent, så att jag ska avsluta här nu. Ja. Så sprid kärlek, så hörs vi nästa video. Och det har börjat smälta så mycket. Man kanske inte ser det typ alls, men på vägen ser det, man börjar se asfalten. Men okej. Hejdå, vi ses.